Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Min kanal. Jajamän. Min kanal ish. Så är det faktiskt. Vadå ish? Du säger ju ish. Min kanal ish. Ja, du sa någonting ish nyss. Ish. Nyss. Nej, jag sa någonstans sa jag. Någonstans. Ja, jag säger så i Gällivare. Gällivare häng. Alla vet ju att du är från Norge. Alla vet ju att jag är från Skåne sa vi precis. Ja. Din pappa är från Skåne. Min pappa! Jag tror du sa det en gång. Jajamän. Vi är på väg ner till hamnen. Eller, jag är på väg ner till hamnen. Jag är bakom. Fast jag kör inte så fort. Ja, fast du är bakom mig. Ja, men jag kör inte så fort ändå. Nu ska vi se vart den är. Är det hitåt? Ja, höger. Höger! Nästan höger. Ni är jättenära mig nu. Ser. Vart då? Jag ser inte. Jag ser inte dig. Vart är du? Ja, jag ser dig. Jag kör tillbaks då. Jag får se. Vart är du? Vart är du, Figgen? Nu ska vi se. Ni ska mot t-shirtbutiken. Ja, men vad fan är du någonstans? Jag följer efter Aron och Softis här. Jag gör det. Det han såg några med konstiga här. Men vad fan är... Där är du! Hur svårt ska det vara? Nej, men jag följde efter Softis. Jag skulle inte... Oj. Aj då. Det var en stolpe där. Jag skulle inte följt efter Softis. Nej, men han såg några konstiga här. Jag tänkte om det var såna där som Figgen hade hittat. Så jag vände. Jag såg Figgen. Jaha. Nu exploduttar det här också. Ja, det var väl risk för regn. Risk för hagel. Risk för fuskare. Ja, det var det faktiskt. Men Figgen har hittat något intressant. Ja. Så han gick och hämtade en annan elefant. Vad skiter du? De försvinner. Ja, men kommer. We are on our ways, så att säga. Jag är här. Jag ser dig. Jag ligger dem. Ja, men vad fan? Ohoho! Döda den där jäveln. Jag är inte passiv. Jag är passiv. Kolla en astronaut! Varför har du dödat massa astronauter, Figgen? Ja, därför jag blev arg på dem. Det blev det, ja. Kör to my char. Dödar du alla astronauter? Jag har sköt en. Ja. Här är en dastronaut. Han ligger här. Ja, de hade railguns. Så att nu har jag en... Dra fram din railgun. Ja, där har du nu. Jag har också en. Jag får se. Jag har fem skott, tror jag det stod. Oh, jäklar! Nu är jag i passiv, så nu ser jag inte dig helt och hundra. Undrar om man behåller vänta, den. Vänta, jag får gå ur passiv. Passiv. Passiv? Passiv. Passiv. Nu tar det... Åh nej, det tar 13 sekunder att gå ur den här skiten. Jag måste ställa mig lite annorlunda för en kille som står och siktar på mig. Nej, vadå? Nej! Det är en kille som står och siktar på... Vadå nej? Vadå? Ja, då sticker jag. Här upp. Men jag sköt ju med. Ja, jo, jag såg det. Därför stack jag. Här upp. Ja, är du rädd eller? Nej, men jag gick precis ur passiv. Aha! Han står och siktar på mig med. Vad gör han det för? Mig med. Här är han. Du siktar på mig. The 90s gamer heter han. Han är alltså en 90-talsgamer. 90-talsgamer, ja. Ja, en 2000-talare. Han tycker det är coolt att vara 90-talare. Verkar inte gå att köpa. Inte till i M-menyn. Går inte att köpa ammo i alla fall. Det gör den inte det. Du, det var någon en av våra tittare som hade gjort ett race till oss. Ska vi köra det? Det låter bra. Jaha! Jag tror att jag har... Vänta nu, vad fan står det? Event end! Ja. Jaha. Man ska döda melee kills tjusen. Jag har skott, men jag får inte skjuta med. Nej, det är melee. Play of. Det var en som hade gjort ett race som ville att vi skulle testa det. Jaha. Nu vet jag inte vad det heter bara för det. Du måste ju gå in i ett GTA-race. Soul Race 2 heter det. In i ett GTA-race. 30 sekunder kvar! Så vi kan se ifall vi kan köpa ammo till det. Det står så här. Snabb bil är väldigt behövligt. Ganska mycket hopp. Eller hop står det just, i denna banna. Byggd av all kamps vi testar. Nej, nu kör vi. Vi kör en YOLO och testar en bana från en utav tittarna. Nej, men vi återkommer alldeles strax. Jajamän, då har vi tillbaks. Det jag såg att den här var... Oj. Oj. Ska vi över där? Ska vi verkligen över där? Nu gäller det nog att vi får boost där i starten. Jag fick inte boost. Nej. Nu då, däråt. Nej, men rätt i hålet. Du klarar inte, Figgen! Det gjorde jag. Det var precis att jag klarade faktiskt. Nej, men... Nej, så fuckar jag för mig själv! Jag såg att den var 6 kilometer. Ja. 6 kilometer lång. Jag tror jag valde 2 race. Jag hoppas att den är bra nu. Du valde 2 varv, ja.
Jag menar två varv. Ja, just det. Han säger alltid race för. Det vet inte jag. Här, är det någon som vet varför jag säger race istället för laps? Nej. Varför gör jag det? Du vet inte riktigt. Nej, nu ser jag er. För du är lite tossig i huvudet. Väldigt lång, lång, lång rak sträcka det var här. Oj, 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 oj. Jajamän, Figgen. Vad gör du där ute? Oj, dit skulle jag. Ha! Det där var häftigt. Ha! Vem var det som hade gjort det här? Det var en som var tittare. Ja, men vad hette den? Det så skrev jag. Det har folk... Det står... Oj. Såg du det där, Softis? Nej. Fan, jag fastnade i kanten. Oh, jag flög ju åt helvete och snurrade runt. Figgen! Ja, det är jag. Ha! Oj, är det Wolfback? Oj. Nej, nej! Inte över! Inte över! Fan också. Jag får starta om. Ni har för snabba bilar. Jag startar om. Vi har väl likadana? Ja, men jag har inte fullt upp rediga motor på den här. Fan, jag är positivt överraskad. Det är du. Ja, inte så länge. Än så länge. Så är det här ett bra race. Ja. Det här hade jag nog velat prova med motorcykel, kanske. Du kanske inte där gick, men jag hade nog velat prova det. Ja. Tror jag. Fan också, Figgen ligger långt före nu helt plötsligt oss. Ja, jag flög ju som sagt. Ja, jag flög över hela skiten. Ja, men jag åkte tillbaka då bara, istället för att respawna. Ja, det kunde man göra. Åh, nej. Det kunde man göra. Åh, nej! Åh, nej! Oj, vilken ramp! Oj, oj, oj. Snabba bilar is required, Sean. Stod det. Ja. Nej. Det var jag ska svenska. Se, det står sen... ja, det var behövligt stod det faktiskt. Behövligt stod det, ja. Vi ska se sen vad han hette. Ja, nu ligger jag på tratten här. Det gör du, ja. Ja, på Figgens tratt. Oj, hej. Nej men vad fan! Jävla lyktstolpe! Aj. Oj, men du, det är ju kantrig... Oj, det kommer så... Åh, Softis, du klarar precis den över kanten! Ja. Fytt i fanken, vilken röta! Ja, det där var snyggt, var det? Ja. Ja, det var tur. Men det var snyggt. Nej! Vad gör ni? Ja, det där var fan roligt. Åh, herregud. Kom igen då. Yes! Åh! Där kommer ni, ja. Ja. Varför tittar jag bakåt för? För att du vill ha fräna vinklar. Ja. Ja, kan jag berätta. Asken. Jag brukar också göra det. Nej, fräna vinklar. Fräna vinklar. Du vill ha fräna. Oj, oj, oj. Nej. Ja, nej. Ja, man kunde tydligen köra upp ner här. Nej, det kunde man inte alls det. Varför gjorde jag så? Var ska jag? Vad är det här åt? Figgen. Vad är Figgidig. Vad gör du, Figgidig? Du ska skåda i trappen. Det ska du. Vi byter platser hela tiden, känner jag. Jajamän. Ah, Figgen! Figgen! Vad gör du? Jag glömde bort att det är en handbroms också. Fan också, nu ligger ju softrat här före. Sluta upp med den där, Figgen. Nej. Jos. Oj. Det gick fan fortare på första varvet där över bron än på andra. Alltså? Ja, det är jag sladdar lite. Underbart. Det här var ett bra race. Det här var ett skitbra race. Tack till dig som har gjort det. Jag ska se vad du heter. Sen ska du få en liten... Ja, nu vet jag inte. Fick jag ju inte den här via något socialt media. Men jag fick den på... vad fan fick jag det här racet? Snigelpost. Nej, jag kommer inte ens ihåg vart jag fick det här racet. Det var någon som skrev, testa mitt race. Jag har gjort det här. Och då gjorde jag så här. Ja, jag chansar. För att jag har gjort så ibland och det har varit sämst race ever. Alltså, ja, okej. Okay. Vad hård du var där, kände jag nu. Vad sa du? Vad hård du var, kände jag. Nej, men jag har ju fått race. Som det har varit inte race, utan det har bara varit utsatta checkpoints. Det har inte ens varit race, liksom. Aha. Alltså, jättedåliga race. Ja, då är det ju inte bra. Nej, men det här var skitbra. Det här var bra. Kallas Alcazar. Nej, men ditt gamla tröttskap. Alcazar? Alcazar. Nej, det heppar inte. jag ska se. Nej, det gör de nog. Det tror du? Ja, det tror jag. Jag tror det faktiskt. Jaha. Jag har inte hört något. Det är Napster som inte finns kvar. Ja, för det är samma. Ja, men nu ligger jag ju på sidan. Jag kan inte vänta. Sa du inte Kassar? Nej. Alcazar. Ja, Alcazar. Jag hörde Kassar. Nej, du hörde vad jag sa. Alcazar. Nej, men gott folk, gör ni såna här bra race så får ni jättegärna hook me up, så att säga. Oh, då ja, bara... för det här är skitroligt. Det här var jättebra. Så gärna, lämna gärna en tweet. Sluta trafik dock. Nej, gör det fan inte. Det här var bra utan trafik. Så lämna gärna en tweet till mig på Chris Whippet ifall ni har såna här saker. Och lås inte dem till typ bara en viss sorts bilar och så. Nej.
Nej, utan har du så man kan köra allting, för då blir det lite, då kan man köra samma bana flera gånger fast på olika fordon. Oj! Softies! Ja, jag slog i huset och for iväg. Fel. Och då får jag börja innan rampen! Gjorde du det där med flit, Figen? Nej, jag gjorde inte. Hur i helvete kör du om inte du gjorde det där med flit? Såg inte du hoppet där? Jo då, jag visste ju att det skulle komma. Du är äckert. Jag behöver ju tratta lite för dig. Det behöver du, ja. Ja, Adda. Mm. Men sen kan man ju skriva om det är rekommenderat för ett visst fordon för att det är byggt för det. Jajamän, det gjorde han här faktiskt. Han skrev snabba fordon. Ja, det ni hörde, ni läste ju för fan. Ja. Ja, jag tror jag läst vad han hette också förresten. Nej, du gjorde det. Du hade inte börjat spela in då. Nej. Du satt och läste för mig och Viggen bara. Jaha. Ja. Åh nej! Ska jag? Oh. Där tutade jag. Ja, nu sitter jag fast. Ja, men ta mig tusan. Nu sitter jag fast igen. Det här går jättedåligt, ska jag tala om. Det gör ingenting. Jag åt fel håll. Det gör ingenting. Jag är ju så nära på att köra fel. Jag är ju så sjukt långt bak nu, vet du. Ja då. Det är du. Nu finns inte en chans att jag hinner ifatt. Nej, det gör du faktiskt inte. Nej, det gör du faktiskt inte. Oj. Kan jag lossna? Nu sitter jag fast igen. Figen! Jadå! Fan också, du vann. Jag var så jävla nära dig! Nästa gång så ska jag köra upp i tratten på dig. Ska jag fläska till den, ska du få se. Jajamän! Kör du upp mig i tratten? För fan vad det regnar ute idag. Vilket otrevligt väder det är. Det är så varmt och gött. Ja. Är det så? Ja, det är skitdåligt väder det här. Oj! Där skulle man svänga tydligen. Varför tutar det alltid när du kör? Vi tar en liten... Nej, jag ska kolla ifall vad han heter där först och främst. Vad står det här då? Nej, det tror jag inte det gör. Nej, det tror inte jag heller. Let's see. Rehab Island. Heja, heja! Jaha, är han med i spelet nu? Spectata han. Det vet faktiskt inte jag. Jag tror inte att det står. Kan det inte bara stå lite grann? Nej. Så vi race 2 kan ni söka på så hittar ni detta racet i alla fall. Ja, så heter racet, ja. Får en tumme ut och upp utav mig i alla fall. Tumme ut. Vi tar en liten paus här. Men så är vi tillbaks. Det kan vi göra. Det var vi faktiskt. Ja, det har poppat upp ett litet event här nu. Nu är det natt ute, men det skiter vi för att det var ett sånt litet fränt event. Ja, den här måste som vi du ju köra. Säger fränt. Ja, vi säger så i Sundsvall. Fränt. Ja, så ni gör det i Sundsvall, ja. Ja, du har inte hört det. Nej. Fränt. Fränt event. Ordet fränt, alltså. Jo då. Ja, nice. Whippet luktar fränt. Nice. Ja, det är en... Nej, nu försvann. Var stod det? Hoppa längst challenge stod det, va? Ja. Den som hoppar längst vinner challenge. Ja. Och frågan är... Vart ska man hoppa någonstans? Ja, det är ju det som är frågan. Och sen måste du ju sätta hoppet också. Det måste man, ja. Ja. Det måste du. Det är inte som du häromdagen när du skulle hoppa ut genom helikopter. Bara, men nu hoppade jag långt med en fallskärm. Ja, men jag satte det ju åtminstone. Ja, fast man skulle inte hoppa med fallskärm. Nej, fast det stod inte. Det stod inte hoppa inte med fallskärm. Det stod faktiskt inte. Ja, men jag sa ju till dig. Du sa till mig. Jag sa ju till dig. Kan man hoppa här, tror jag. Nu har eventet inte börjat än, men jag bara ut... Du bara utforskar möjligheterna. Utforskar möjligheter. Oj, här satt jag nästan ett stund istället. Oj då. Grattis. Jajamän, tack så bra. För att du satt... Nej! Nej! Så ramlade jag av och så körde han över mitt ben. Nej. Har du trasigt ben? Ja, knäckt knäskål har jag. Jag har knäckt i mina knäskålar. Trevligt. Jajamän, jag tror att det är ett bra ställe att hoppa där. Det är alltså hoppa längst challenge vinner. Ja, med ett landfordon. Ja. Mycket viktigt att tillägga. Ja, det är ju svårt att hoppa med flygplan. Ja, men med båt. Båt. Ja, det går ju faktiskt. Ja, det går faktiskt. On the waves, so to speak. Ja. Men jag måste hitta ett bra ställe att hoppa på. Jag tror inte att det här var optimalt, för jag dog ju nästan här. Aha. I did not make it here, you know. Det börjar om 7 sekunder, nu kör vi! Ja, nu kör vi, får vi Longest se. Jump challenge! Där har ju titeln right there. Ja, får vi se hur det går för dig också. Det är därför man bara ska hitta ett bra hopp started. Så. Perform the longest jump in land vehicle. Hittar man bara ett bra hopp så tror jag inte det är några problem. Jag tror jag har hittat ett helt okej hopp här. Oj! Jag klarar inte ens hoppet överhuvudtaget. Jag bugghoppar bara. Jag är i luften och nu dör jag nog. Jaha. Nej, det gjorde jag inte. Och så fick du den ändå? Nej. Nej.
Nu sitter jag, nu är gubben fast i en buske. Aj fan, motorcykel. Aj fan, vad gör jag? Nu är jag alldeles för högt upp i luften. Vad gör du? Nej, jag... Men vänta nu! Jag fick ingenting för det där. Du satte väl det inte då? Jo! Det vet inte jag, jag ser väl inte vad du gör. Vänta, vad hette det här? Ska man... Nej! Nej! Vadå? Har ni motorcykel? Ja. Jaha, okej. Okay. Jag med, men det funkar inte för mig. Vad hoppar ni på för någonting? En kant bara. Jag snöjar ut i öknen och hoppar. Men alltså... I öknen? I öknen hoppar. Jaha. Jag hoppade garanterat mer än 50 meter det där hoppet där, men... Men jag fick ingenting. Ja, herregud. Herregud, jag var du hoppade långt. Grattis. Nej, men är du dum i huvudet eller? Jag hoppade långt över 50 meter första gången, men jag fick inte ett skit. Mycket märklig historia. Orkar köra på mig mitt i hoppet. Jaha, jag trodde det var någon som dog. Ja, jag höll på det. Auron körde in med bilen precis framför mig när jag skulle upp och hoppa i full rulle. Jaha. Med flit. Oj, som herregud. Jag kommer fetö här nu. Det gör aldrig. Nej, jag ramlade istället. Nej, kör inte över min motorcykel. Herregud. Vad gör de små miliven med mig? Sätt toppet. Jag satte det. Ja, herregud. Jag körde rätt in i trädet där. Nej, men allvarligt talat. Fick inte jag vara med på det här eventet? Nej. Det står nämligen current attempt 0 meter. Är du i passiv? Jävlar! Det säg du, ja. Då det! Men det vet väl inte jag? Ja, det sa jag ju. Jag är passiv, sa jag. Jag tror du hade spelat det här spelet förr. Nej, det fan, det var skitlångt det där första hoppet jag gjorde. Och satte det också, helt ofantligt. Ja, oj. Man kan inte vara med i något sånt här om man är i passiv. 269 meter, det tror jag inte att jag kommer slå. Varför inte? Därför att... Jag ramlade av hojen där. Det gjorde du, ja. Fan också, 2 minuter kvar nu. Jag måste helvete åtminstone få hoppa. Är jag någonstans? Jag måste få hoppa en gång åtminstone. Jag har tappat bort mig. Innan jag dör igen här. Jag vet inte vart jag är. Fan vad besviken jag blir på det här nu. Ja, jag hör det. Ja. Nu ska vi se. Okej. Det var en bil. Även. Fan också, man är så stressad. Jag måste hinna hoppa igen. Ja då. Men jag ska hitta också, plus att jag ligger och ser krävar. Du, nu hoppar jag 100 meter och det var inte ens i närheten av så långt som jag hoppade första gången. Åh, vad irriterande att jag var i passiv. Herregud. Kärleken. Inte kolla om. Kärleken. Ja. Kärleken. Jaro. Nu är jag nere på någon sorts byggnadsarbetsplats här. Här kommer jag fetramla. Jajamän. När man ska ta lite för mycket fart och inser att fan, det här kommer inte gå bra. Jadå! 307 meter. Hejå! Det är ganska långt. Ja, det är faktiskt ganska långt. IRL så är det skitlångt. Och hoppa med en motorcykel. Och vad fan kör jag nu? En halv kilometer där. Ja, det är snuskigt långt faktiskt. Ja, det är riktigt, riktigt långt. Jaha, det var ju, jag får ju ta den nästa gång istället då. Det får du göra, ja. Utan passive mode activated. Men kan hinner du inte ta hoppet igen då? Nej, jag vet inte vart det är nu. Nej. Jaha, inte en sportmössa vart det är någonstans. Inte en blekaste aning faktiskt. Du har lite dålig lokalsinne. Nej, det är bara att jag har åkt så himla långt därifrån nu. Jag tog en på 198 nu. Det var alltså? Ja. Det var nice. Ja. 190 tog jag nu. Ja, nice. Det var inte lika nice, men det var ganska bra. Ja, det var helt okej, var det? Ja, det var helt okej. Jag tror inte mitt första hopp var 307 dock, så att det spelar nog ingen större roll. Jag hade inte vunnit den ändå. Aha. Ja, det här är... Jag har en svagt minne av att jag hoppade här sist också. Det har du gjort, ja. Ja. Vart är du någonstans? Är du i öknen? Nej, jag är i stan. Jaha, okej. Okay. Det känns som öknen inte var så ultimat. Jag har kommit upp i 87. Du vet den här bron man kan hoppa på? Ja! Ja, du fortsätter förbi den och hoppar rätt ut i bussen där. Jajamän, jag vet precis vilken det är. Där hoppar jag. Rag up! Jag landar i vattnet! Jag kom över vattnet! Egentligen skulle man ju åka i Montchiliad och försöka glida därifrån. Ja. Men moppe går ju. Ja, eller med BMXen. Men är det ett landfordon verkligen? Räknar man med BMX som ett landfordon?
Fast det är ju ett landfordon. Ja, men kommer det? Ja, jo tack. Men räknar de det som ett landfordon? Bör de väl göra? Vatten! Vatten! Vad är det törstig ordet? Vad är det? I'm so wasted! Det är du, ja. Grattis. Okej, okay, du behöver vatten och cash wasted. Du är full alltså. Nej, jag är fet död. Är du fet? Jag, nej, jag är fet död. Jag dog. Jag är död. Kan inte någon komma och hämta mig? Vart är du? Jag kan inte hämta dig om du inte säger vart. Ska man det finns liksom inga koordinater där. Är det söder, norr, öst, väst? Ja, men öknen har jag sagt hundratals nej, gånger. Nej, Figge var i öknen. Ja, jag sa i öknen. Nej. Jo. Figge sa att han var hoppa i öknen. Jag med. Jag sa i öknen var inte så bra, sa jag. Jaha. Jag är i öknen. Öknen, jag har ingen fordon. Nej, öknen. Var är den då? Ja, den ligger i vatten. Hinken här borta. Jaha. In the vattendrag, så att säga. I'm on my way to the öken. Nej, flasktratt. Jag ser Longest ja, jump ser alltså. Man ska inte gå åt folk. Man ska inte vara i passive mode när man gör longest jump. När du gör några challenges. Du kan... Oj, nu landade jag in i en gran. Jag gör ingenting. Jag fixar det själv, softies. Tacken för att man ska komma och hämta dig. Jajamän. Då fixar du det själv. Jajamän. Jag committar så jag landar. Så jag fick spåna på samma ställe. Nice! Gott folk! Jag tror vi... Det här får allt för idag. Så ja, ses vi helt enkelt... Det var imorgon igen. Imorgon igen, ett helt nytt avsnitt. Ett helt annat avsnitt. Ja, en helt annan avsnitt. Där har vi en annan som är wasted. I ett helt nytt avsnitt på min kanal. Jajamän! Ni får gärna kika in grabbarnas kanaler om ni vill. Deras länkar finns i beskrivningen. Det vill de. Då ses vi. Ja. Det gör vi. Ha det gott! Hej då! Hej hej! We'll be right back.